Hej allesammans och välkomna tillbaka till dagens video. Idag ska vi öppna Lookfantastics box för mars. Och jag vet att ni är jättemånga som har skrivit det här, och jag vet att vi har pratat om det här i kommentarsfältet och så, att mina boxar har börjat komma så himla sent. Och den här gången har den också kommit ganska mosad. Och jag har tagit upp det här med Lookfantastic givetvis, och de beklagar sig men kan inte göra så mycket mer än så. Men oavsett, jag älskar att öppna Lookfantastic boxar, det vet ni. Jag har en reklamlänk här nere som ni jättegärna får använda om ni är sugna på att prenumerera på Lookfantastic. Ibland, vissa månader, så har jag också en rabattkod. Men det här är i alla fall mars månad, så det här är då den vanliga. Ikväll kommer också en limited edition box ut, så om den inte redan ligger ute, vilket den antagligen gör om du tittar på den här videon nu, så kika på den. Det är Estée Lauder's limited edition box. De här skulle ha kommit nu i veckan, men det har varit så himla mycket med corona, jättekaos på jobbet, folk är sjuka höger till vänster, jättemycket restriktioner när man jobbar inom handel och med smink och det har bara varit en fruktansvärd vecka. Jag hoppas i alla fall att ni mår bra, och om ni sitter i karantän så hoppas jag i alla fall att jag kan underhålla er lite grann. Nu kör vi igång. Först kommer alltid en sån här liten bok. Lookfantastic har alltså slutat med L-tidningen här i, och det gör mig jätteledsen. Jag älskar L-tidningen som brukade komma varje månad, men den kommer inte längre. Men vi öppnar här nu. Jag har faktiskt tjuvkikat den här, jag har inte tittat på produkterna, men jag har tjuvkikat för att jag ville kolla så att ingenting hade spruckit eller så när boxen kom. Det första som vi har fått i boxen är Chewable Hair Vitamins. Det här är en 15 dagars supply, 30 pastiller. Och det här är food supplementen, alltså vitaminboosten då. Hair Burst har biotin, selenium och zink. Det här är ingenting som jag kommer att använda. Jag har testat hårvitaminer etc. tidigare, så här ser de alltså ut. Jag anser att om man inte har brist på någonting så hjälper inte såna här. Man kan inte stimulera hårväxt enligt mina värderingar. Jag är inte insatt, superinsatt, men jag tror inte på det, helt enkelt. Så nej, jag kommer inte käka de här. Det är i alla fall strawberry och blackcurrant flavored. Jag kanske blir jättegodissugen någon kväll och käkar en halvkarta. Nej, men nej, den kommer inte jag att använda. Däremot så tror jag att det är jättemånga som tror på det här och som vill testa och sådär, så att you do you, I'm not interested. Sedan är det en liten strengthening hair och scalp mask ifrån Grow Gorgeous. Och Grow Gorgeous är ju The Hut Group, alltså de som äger Lookfantastic, Glossybox etc etc. Jag tror att det är modeföretaget liksom. Det är deras hårmärke. Det står då för Manufactured for the THG, alltså The Hut Group Company. Har testat en del saker ifrån The Hut Group, eller från, från The Hut Group obviously, men från Grow Gorgeous sen tidigare, och jag tycker de är kanonbra. Kommer absolut att testa. Jag ska faktiskt tvätta mitt hår ikväll innan jag går och lägger mig, så jag kanske lägger på den här. Det här är alltså en mask som du masserar in produkten i ditt hår och ner i skalpen. Efter att du har tvättat håret, lämna på för 5 minuter, tvätta, balsam, du är färdig. Så den här kommer jag definitivt testa. Jag testar den som jag sagt kanske redan ikväll. Jätteroligt, jag älskar. Jag har verkligen börjat tycka att hår är lite roligare. Och ja, let's go. Nästa produkt är ifrån Rituals, och det här är deras Nurturing Shower Oil. Och jag är inget jättebig fan av Rituals, men om det är någonting jag gillar från den här, det här märket, så är det den röda serien. Det är min favorit, jag älskar också shower oils. Så den här kommer jag definitivt att ha kvar. Jag tycker det är jättekul. Shower oils är så här, för man behöver känna sig så torr och stram efter dusch, vilket jag verkligen gillar. Och som sagt, nu sprätter jag olja i mitt ansikte. Åh, det har varit en sån här dag idag, vänta ni bara. Men jättekul, kommer definitivt att behålla. Sedan är det en sminkprodukt, det är ganska länge sedan det känns som att vi fick lite smink. Det här är Bella Pierre Cosmetics, deras Kiss Proof Lip Cream. Och den här måste jag nog, den här känns som att jag har rensat ut bland mina läppprodukter. Jag har slängt över hälften av allt mitt läpp. Så nu har jag tyvärr lite, det här är solprodukt, det här är concealer som jag använder för att bronsa mitt ansikte. Så sorry, det är inte poop. Även om det hade kunnat se ut så, oj vilken fin färg. Frukta! Luktar asgott. Superfin färg, ser ut som att det är ett jättetunn formula på liquid lipsticket. Ska vi testa det? Ja men vi gör väl det. Ska bara ta en sån här liten wipe.
Jag hade bara ett Linda Hallberg Cosmetics läppstift på mig. Oj, min lilla spegel då, den är jag givetvis. Där har jag super bort den. Så ska vi se, jag tror att den kan passa till det här faktiskt. Jättetunn formula. Inget mossigt, ingenting, utan jättetunn. Jättefin färg. Nu blev det inte så jämnt för att jag är inte så jämn helt enkelt. Men det här var väl en jättefin färg, var inte det? Det var väldigt lik den färg jag hade, fast det här är då en mer opaik formula. Lite kladdig right off the bat, liksom när jag gör så här. Men väldigt väldigt tunn, känns ännu inte torr. En del liquid lipstick i så här sekunden utan på den på läpparna så bara. Så är inte den här. Men det känns bra. Vi pratar om den här sekunden när jag rappar upp videon sen. Förlåt att jag... Nu slängde jag min asdyra. Nu kommer den här gått sönder för det är en sån dag idag. Min asdyra Anastasia Beverly Hills palett slängde jag marken nu. Jag använder den bara idag. Åh, jag vågar inte öppna den. Oh, it's all good! Oh, gud, jag dör. Okej, förlåt. Jag blev så jävla rädd nu för det har varit en sån jävla pissdag idag. Det här är i alla fall från märket Rodeol och det här är deras cleansing balm. Det här är Bee Venom. Det här är alltså ett cleansing balm. Jag älskar Rodeol. Jag älskar cleansing balms. Den här kommer jag definitivt att borde öppna den här. Fuck it. Jag vill höra hur den luktar. Okej, nu får vi också känna hur den känns då. Nu vet, det är en sån här dag idag. Då testar vi på det här sminket som vi har här då, nu när det ändå... För det första så luktade det typ lite blomma bara, okej. Löste ju upp liquid lipsticket, alltså riktigt riktigt bra i alla fall. Kolla här förresten mitt liquid lipstick. Väldigt väldigt sticky. Jag ska ge det några minuter till, vissa behöver bara lite mer tid. Okej, so far so good, så tar vi den där lilla makeup wipen då. Som vi använde tidigare. Gud vilken try on unboxing det här blev hörni. Okej, vi tar inte faktiskt inte bort liquid lipsticket helt. Det måste jag säga. Alltså hade jag gnuggat lite mer kanske, men det gjorde den inte. De vanligaste, eller mina favorit cleansing balms, för det är någonting som jag använder varje dag. De hade gjort det, men spännande, den här kommer jag definitivt testa. Kanske redan idag faktiskt. För att jag ska ju ha bort det här sminket på något sätt. Näst sista produkten är från Madara. Det har vi också fått många gånger innan. Det här är deras Wrinkle Resist Eye Cream Time Miracle. Det här ser ut som att det är en full size. Oj, en enorm packaging. Madara. This age defining eye cream targets the signs of fatitude. Ingen aning om vad det betyder. Då är jag ändå ganska duktig på engelska tycker jag. Ingen aning. Crow's feet and fine lines, leaving your skin smoother and more radiant. Nice, kommer definitivt att ta kvar. So far so good. Alltså jättekul, som sagt. Använder alltid ögonkräm, it's the best. Just nu använder jag en ifrån MAC som jag verkligen har tyckt om. Deras fast, har jag inte den här, jag använde den precis innan. Nej, fast response eye cream i alla fall, vansinnigt bra. Sist men absolut inte minst, och det är, men herre gud. Ja, sist men absolut inte minst är från Elizabeth Arden, det här är deras Superstar Skin Renewal Booster. Det här är en 5ml serum tror jag. Jag gillar inte Elizabeth Ardens hudvård så himla mycket. Jag har inte fastnat för det. Jag har testat några saker, men jag har inte tyckt om någonting typ. Förutom deras 8 hour cream som är the best. Men inte så intresserad. Så den kommer jag nog inte att ha kvar. Nu ska vi se här om jag ger fan att riva i mig. Det var det sista ur lilla lådan. Måste flytta till en större lägenhet. Panik. Men alltså jättekul box. Liquid lipsticket. Fett kladdig. Alltså jag kan, det är som lim, kolla. Men väldigt väldigt fin färg. Lösningen på sån här grej, vet ni vad det är? Jo, det är att lägga lite translucent powder. En del av mina favorit liquid lipstick som inte torkar ut min hud och sånt. Men ändå är lite så här. Det brukar jag göra så med. Superkul med ögonkrämen, superkul med Rodeol, superkul med shower oilen. Också astaggad på Grow Gorgeous hårmasken. Hårmaskerna, no. Elizabeth Arden, jag förstår att många tycker det här är kul. Inte jag. Så väldigt bra box, alltså verkligen, jag tycker om den här jättemycket så... I must give it
Ja, inte en 10 av 10 kanske, men en 7,5, 8 av 10 kanske. Det måste jag säga att jag tycker. Tack så mycket för att ni tittade på den här videon idag. Som sagt, det ligger uppe 2 idag bara för att jag vill ha ut dem så att ni får se dem äntligen. Och vi behöver väl alla lite extra att göra nu när vi sitter i karantän. Så ha en fantastisk kväll. Och sen syns vi igen i min nästa video.